Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, idag ska vi byta kupéfilter. Jag har köpt här ett filter från Biltema som vi ska byta idag. Och det här kupéfiltret ska ju bytas varje år egentligen. Nu vet inte jag hur länge sedan det var sedan det här kupéfiltret är bytt. Så det blir spännande att se om det någonsin har blivit bytt eller om det ser ganska fräscht ut här under. Ja, hur gör man då? Ja, ni får haka med. Ja, innan man köper ett sånt här kupéfilter så kan det vara bra att välja om man nu vill ha ett vanligt sånt här pollenfilter eller om man vill ha ett sånt här lite bättre filter. Nu är det här ett vanligt pollenfilter. Det vanligaste då vad gäller kupéfilter. Men sen finns det en annan lite ett bättre filter, men det är lite dyrare. Det är ju bra om man nu ska köra mycket i stadsmiljö till exempel. Då är det mycket bromsdamm och lite avgaser och sådär. Men det här är som sagt, det skyddar ju mot pollen och lite damm och lite sånt där vanligt. Så att det är det vi ska byta idag här. Ja, det här kupéfiltret då, det är ju placerat precis under handskfacket på passagerarsidan här. Och nu ser ni att nu saknar jag en skruv där borta. Men vanligtvis är det 2 skruvar som håller den här plattan under handskfacket här. Så att nu tar vi och lossar på den där skruven i detta fall. Ja, men vi kör igång med det här. Ja, storlekarna på de här torkskruvarna det är ju T25 här. Men nu använder vi en sån här så att vi kan lättare lossa dem då. Så. Så ser de ut. Och sen vanligtvis så har du ju en till på den sidan. Men nu saknar jag den skruven. Och här ska vi bara kunna dra ner den här. Lite grann. Så. Där, nu blir det ju väldigt trångt om plats här för att få lite bra bilder på det här. Men den här luckan. De här 4 torkskruvarna ska vi försöka lossa på här då. 1, 2 och sen sitter det några här bak också ska det göra. Att det ska göra det. Där är 3 och sen har vi en till här 4. De ska vi försöka lossa på här då. Och det är ju samma torksstorlek som vi använder på de 2 före det här. Så att vi kan ju försöka. Det här går ju kanske inte att lossa på med en sån här, utan här får man ha någon lite mindre kanske. Så där, vi fortsätter med den här rackaren då. Nu är det ju trångt att komma åt här under. Men jag tror att vi kan lossa det ganska så bra det här. Ska se om vi kan ta den för hand. 2 har vi fått loss nu. Och nu. Så där, nu hittar jag en liten vinklad sån här. Vi får se om det fungerar bättre här. Men det är som sagt väldigt trångt här. Det kan ju underlätta kanske om man tar fram
så trångt så att nu har vi bara en sån här liten förlängare på den här. Det är ju jättesvårt att se det här. Vart man nu ska... Vi ser bara så att vi får se skruvarna här lite grann. Var de sitter. Så har vi den... Där ser ni har vi en skruv. Och sen ska vi ha en till rackare. Där har vi en till. De där är inte lätta att komma åt. Det är rätt trångt och de ser inte ut att vara så där jätteroliga heller. De som har varit på dem där tidigare ser ut som. I alla fall den. Ja. Vi fortsätter får vi se. Nu är den där jätteskadad, den där skruven där. Och det är inte mitt fel. Den där är typiskt en sån här grej som händer när det är så här trångt. Det är att det blir genast någon som blir frustrerad. Sagt. Ja, men nu kommer han med handen här. Äntligen. Den där var lite jobbig den där. Där var han. Ska se. Det går faktiskt lättare att ha en sån här spärrnyckel här. Och försöka komma åt de här. För de här var inte så där jätteroliga att släppa på de här rackarna. Det är de inte. Så där, sista. Nu kan vi nog få bort den här luckan här. Ja, då har vi fått ner den här luckan nu som håller den här och den håller med en liten slang här som sagt. Men nu ska vi bara dra bort det här filtret och då gäller det, då kan man kolla här lite grann också och se vilket håll den ska inåt sen. Oj, det här filtret har inte blivit bytt på länge. Tror jag inte i alla fall. Ja, det är lite trångt här som sagt. Så. Då tar vi ut det här filtret. Så där går vi och tittar här under nu då, så ser ni ju att det är 2 stycken olika fack här. Så där, då ser ni att det gamla filtret kommer ut åt det här hållet. Så att det är ju som en liten slalombacke här. Och tittar man då på det här nya filtret här så ser ni att det är samma slalombacke även på det här uppe. Så där, då tar vi och stoppar tillbaks det nya filtret här då. Så där, då skruvar vi på de här skruvarna igen då. Och det bästa är att börja framifrån här och skruva tillbaks dem. Så. Då var vi färdiga. Det där var ju inte så enkelt som man tror. Men nu har vi i alla fall bytt kupéfilter. Och det är väl just de här bakre skruvarna som tar väldigt mycket kraft av en. När man ska försöka lossa på dem där. Men gilla gärna klippet. Klicka gärna en tumme upp, då blir vi jätteglada.
Glöm inte prenumerera på kanalen, så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej!